Innan vi börjar med linjära avbildningar på allvar så tänkte jag att vi skulle börja med att repetera funktionsbegreppet. Så vad är en funktion egentligen? Då som vi har en funktion från en mängd A till en mängd B så betyder det per definition att till vänster har vi A och till höger har vi B. Så betyder att varje element i den här första mängden ska avbildas till ett element i mängden B. Så om vi har flera element så kan de hamna lite olika. Gör ingenting om flera element från A hamnar på samma element i B. Utan för funktionsbegreppet så är det att varje element i den här definitionsmängden A ska hamna på ett ställe i målmängden B. Och det här är ett väldigt allmänt begrepp och nästan allting i matematik handlar på ett eller annat sätt om funktionsbegreppet. För gymnasiet så känner ni till många funktioner. Och de funktionerna, de brukar vi skriva med f av x. Och det är funktioner som man stoppar in ett reellt tal och så kommer det ut ett reellt tal. Vi har exempel som sinus x och cosinus x och x kvadrat, roten ur x och så vidare. Och vi var vana vid att rita grafer så att vi har sinus x kanske ser ut något sånt här och cosinus x där och det här är kx och så vidare. Så alla de här är då funktioner från de reella talen till de reella talen. I den här kursen så håller vi på mest med linjära funktioner. Och linjäritet är en speciell egenskap. Så om vi har en funktion f och så stoppar vi in x i den så kommer det ut f av x. Stoppar vi in y så kommer det ut någonting annat, f av y. Och sen så kan jag kombinera de här x och y. Så att jag multiplicerar x med a och så lägger jag ihop det med y multiplicerat med talet b. Och då från den här funktionen så kommer det ut då f av ax plus by. Okej, så på output-sidan kan jag nu kombinera dem f av x och f av y med varandra så att vi har a f av x plus b f av y. Så ni ser att på input-sidan så hade jag gjort en linjär kombination a x plus b y. Och sen tar jag outputen från x och y och så gör jag samma linjär kombination. Och då får jag något tal på den här sidan. Och en linjär funktion säger att de här två ska vara lika. Så en funktion är linjär om dessa är lika. Så vi har alltså att f av ax plus by är lika med a f av x plus b f av y. Okej, så då har vi någon slags ganska abstrakt definition. Så låt oss titta på ett exempel här. Så vi tar funktionen x kvadrat och så funderar vi, är den linjär? Och svaret är att den inte är det. X kvadrat är ej linjär.
Och hur kan vi se det då? Låt mig kalla den för f av x, den funktionen då. Så vi har det här vänsterledet. Det är ju då ax plus by i kvadrat. Och utvecklar det här med kvadreringsregler och sånt, så blir det a kvadrat x kvadrat plus, och så finns det en blandad term ax, 2ax by, och så sista termen b kvadrat y kvadrat. Så det var vänsterled. Så tittar vi på högerled. Då var det a f av x, det är a x kvadrat. Och sen har vi b f av y, det är b y kvadrat. Och så jämför vi de här två, så ser vi att vänsterled och högerled skiljer sig på ganska många. Först och främst så har vi kvadrater här. Och sen hela den här termen finns inte alls med i högerledet. Så att x kvadrat är alltså inte en linjär funktion. Så hur ser de linjära funktionerna ut då? Jo, det visar sig att de är väldigt enkla. De är, stoppar in ett x och utkommer det ett tal m gånger x. Så att alla linjära funktioner från reella talen till de reella talen, de är alltså ett handlar om att man multiplicerar x med ett tal. Och att det blir så här, det kan man visa att om funktionen är linjär så medför det att derivatan till den här funktionen är konstant. Vi kan kalla konstanten för m, och om derivatan är konstant då måste funktionen vara den konstanten x. Så att linjära funktioner är alltså väldigt enkla. Och i nästa video ska vi titta på hur det ser ut när vi har funktioner från flerdimensionella rum till andra flerdimensionella rum.